Välkomna tillbaka. Vi ska få höra en berättelse som handlar om Sune som är en av våra bästa motocrossåkare. Och hans intresse för att åka motocross, det började väldigt, väldigt tidigt. Inspirerad av pappa förstås. Och här sitter ni båda två, Sune och Lasse Levander. Välkomna hit. Tack. För så var det. Du var först, Lasse, den som höll på med det här. Jajamän, det var ju i början på 70-talet började jag. Eller ja. Egentligen lite tidigare, men det var väl då jag började tävla, om man säger så. Ja. Och det här handlar om fyrhjulingar? Nej, inte i ditt fall. Ursäkta, jag åkte aldrig fyrhjuling. Nej. Utan jag åkte vanliga motocrosscyklar, om man säger så. Hur gammal var du då när du fick syn på... För då var det en fyrhjuling, va? Du fick första gången jag fick syn... Ja, pappa satte in mig på en cross redan när jag var 2-3 år, men tröttnade ganska snabbt. Aha. Så 10 år var jag ungefär när jag började köra fyrhjuling då. Mm. Pappa köpte en från grannen och fick testa. Och då blev du direkt såld på det där? Ja, absolut. Det var snö ute och 10 år och sladda runt i snön. Det var ju superroligt verkligen. Här är du ju ganska liten kille. Mm, 12 år. Ja, och då har du börjat tävla? Nej, då har jag gått upp en storlek och är väl på väg att börja tävla. Har blivit lite introducerad, så att det är nära. Vad är det som är så roligt med att köra de här fyrhjulingarna? Det är adrenalin. Jättemycket adrenalin och höga hopp och liksom det är fartfyllt. Så här ser det ut. Du får berätta för dem som inte vet. Alltså man tar sats, för den går inte så fort. Nej, det är acceleration. Man kör på motocrossbanor. Så att man startar bakom en grind och så kör man i 30 minuter, ungefär 30 förare. Och först en in i mål vinner och det är hopp och svåra kurvor. Och hur ser de där hoppen ut? Det ser ut som du flyger där. Det är högt. Mm, det är nog ganska litet där ändå, men vi kan flyga upp mot en 40 meter. Sådär, så är det flera hopp på rad? Det kan vara, ja, precis. Det kan vara en 10-20 hopp på en bana. Och det har ju gått väldigt bra för dig, faktiskt. Men så händer det någonting som förändrar ditt liv totalt. Ja. Ska du berätta vad det är? Jag var uttagen till landslaget 2013. Där man får de tre bästa förarna för att representera sitt land. Och man åker iväg. Det här var i Italien 2013. Då, och vi kom ner och kvalade in som ungefär 8 av 15 länder. Och redan på söndag när finalerna går... Så det blir väldigt mycket adrenalin och man är två startled, så att det är 30 förare ute samtidigt. Och precis när starten går, så 6-7 svängar efter starten, så är jag inblandad i en väldigt våldsam krasch. Där en kille tyvärr, han dör på plats egentligen. Ska du berätta hur den där kraschen ser ut? För du flyger då upp i luften. Precis, det är ett hopp då som... Man ser inte riktigt landningen på det här hoppet, utan man hoppar lite ut i tomma intet. Och jag låg ungefär 9-10, något sånt där. Och när jag är mitt i luften så ser jag att det står en kille på där man ska landa egentligen. Och vad hinner du tänka då? Det är ingenting. Just i den sekunden så är det väldigt svårt att bryta bort cykeln. Du har liksom ingen makt just i luften, för den väger ungefär 160 kilo. Så det är egentligen bara att vänta på att det smäller, tyvärr. Och då hade det redan smält också innan du Det var den här som stod mitt i landningen, var en skotsk kille, 19 år, Connor Smith, som hade fått något fel på cykeln, så han hade inte kommit upp riktigt. Och då hade det kommit först en estländare som hade hoppat in i Connor. Och sen kom även jag hoppa in i de två då, så att vi var två stycken som hoppar rakt in i Connor egentligen. Och då åker du in i depån efter det här? Precis. Och vet ingenting om vad som har hänt egentligen? Nej, min första tanke var att få bort min cykel och fortsätta racet. För vi är där och representerar Sverige och vi ska göra goda resultat. Adrenalinet flödar och svårt att tänka klart också. Så jag rullade in i depån och fixade till cykeln, för den var sned liksom. Så jag kunde ut och börja köra igen. Och när jag kom ut så var han borta från banan. Och tävlingen fortsätter? Tävlingen fortsatte, det var inget avbrutet. Så att jag tänkte inte mer på det. Jag hade en konstig känsla under hitet, för att han rörde inte på sig någonting när jag tittade på honom. Och jag skulle ta bort mina grejer, utan det var, han var helt still. Och sen så kommer du i mål.
Och vad får du reda på då? Jag går ju absolut och går runt i depån och hör mig för vad som har hänt. För jag är orolig att jag har hoppat in i en kille och liksom... och fick höra ryktesvägen att han har nog antagligen dött. Och bekräftar väl egentligen med tanke på att ambulansen inte hade åkt från banan utan ambulansen stod kvar. Så att, ja, det var väldigt tufft. Det var väldigt tufft. Du gick därifrån. Och då bröt de ju tävlingen efter första hitet också. Så då blev det liksom inget. Nej, de bröt alltihop och jag sprang egentligen bara därifrån. Jag vill inte... Ja, det var ju ofattbart just i den sekunden hur... Och du letar efter Sune och hittar honom? Eller? Ja, jag tittar väl ungefär vart han tog vägen. Och vi har ju... Ja, han kan bli lite upprörd när vi har haft lite liksom, maskinproblem och sånt där. Då vill han gärna gå iväg. Mm. Och jag spanar lite och jag tänkte, jag ger han en liten stund för sig själv. Då. För du visste inte vad som hade hänt? Vem? Jo. Du visste att det också var Sune som hade... Ja. Ja, Sune, jag vet inte, det var... Ja, det är en race. Just då i det ögonblicket så det är ju, det är en olycka. Liksom, och det är en jättefarlig sport så allting kan hända. Men just i det ögonblicket då så... Man tog ju åt sig väldigt mycket och så här. Och man, ja, det här har du gått... Sen gick du och bar på det här. Ja, precis. Den här känslan av att det var ditt fel, din skuld i det. Ja, tävlingen bröt så vi åkte hem till Sverige igen då. Och, hur mådde du då den tiden? Nej, jag mådde jättedåligt. Vi hade jätteproblem. Hela livet har kretsat runt den här sporten för både mig och pappa och familj runt omkring. Och att helt plötsligt bara inte ha det. För att jag klarar inte ens av att se på cykeln egentligen. Alltså, det var jättesmärtsamt och jag fick hjälp av psykolog faktiskt. Men sen var det egentligen något annat som gjorde att du fick ännu mer hjälp. För du bestämde dig för att skriva till den här familjen. Du hade någon bild av pappan, var det inte så? Precis. Vi blev även tillkallade i Italien där till polisstation. Och där fick vi träffa pappan och se hur förkrossad han var. Så hela tiden när jag var hemma i Sverige så hade jag hans ansikte i mitt huvud liksom, och hur han mådde. För jag vet ju själv vilken relation jag har med min pappa och vet att han har förlorat sin son. Och det var jättetufft var det. Så att jag tog faktiskt... för psykolog hjälpte inte för mig alls och jag hittade inte tillbaka till körningen. Så jag kände att jag behövde göra någonting annat. Och för mig själv så kändes det rätt att kontakta familjen. Så jag skrev ett brev till familjen och... skicka med en liten blomma som jag gärna... Vi ska få höra vad som hände då, för det där var ju också en chansning. Man vet ju inte hur ett sånt där brev landar. Nej. Vi ska få höra alldeles strax vad som hände. Ja, vi har talat om Conor Smith från Skottland som omkom i en olycka under en av de här tävlingarna. Och hur Sune, du gick omkring och bar på den här skulden. Och att du skrev ett brev. Och så fick du ett brev tillbaka från föräldrarna. Ska du bara läsa några rader? Det kunde ju ha blivit vilket svar som helst här. Precis, men de var väldigt fina. Och de skrev, dear Sune, thank you for the letter you wrote to us. It must have taken a great deal of courage to write. We as a family, myself, Jackie and Taylor, take strength from your sincere words, but please, please, we beg that you do not blame yourself. Så att de var jättefint brev och väldigt förstående och bara kärlek. Hjälpte det dig? Absolut. Det var väldigt skönt att få ett bekräftande från dem och lite hur de mådde. Samtidigt som i brevet så finns även en inbjudan till att besöka dem. Och så åkte ni dit. Lasse, det var stort. Ja, det var stort. Ja. Och möttes av en väldigt generös familj, vad jag förstår. Ja. Jättehärliga. Och så härligt att få komma dit. Och att det inte finns något hat, det är ändå deras son som har gått bort. Och det kunde ju varit precis tvärtom egentligen. Bara härligt och mycket kärlek och mycket gråt ihop och
Ja, det var jättefin stund. Vad kände du när du kom dit? För mig så... Liksom det var någonting som hände där, för att vi var väldigt öppna på något sätt också. Vi liksom pratade om det också. Om liksom svåra grejer. Hur jag hade haft det med Sune, hur de mådde och sådär. Så att det var... Det kändes väldigt... Och jag såg ju även på Sune att det, han liksom växte på något sätt. Förlösande låter det som, från man är allihop. Mm. Sen var vi ju med då på... Sune tävlade för första gången också. För de körde ju en minnestävling. Mm. Och då var Sune med och körde på det också. Tvekade du först? Absolut. Pappan var... Han tyckte jag skulle köra på Connors cykel. Vilket jag sa strängt nej till. Det här var 2014, bara några månader efter olyckan. Så jag fick en annan cykel. Men det var ett event för honom. Och då gjorde jag det för honom. Och just jag var på väg tillbaka. Eller jag kände att jag gör det för honom här. Så det var fint. Och du har faktiskt sedan dess både har kontakt med familjen, har ni? Ja. Absolut. Och du tävlar igen. Jag tävlar igen. Och det går väldigt bra. Det går jättebra. Ja. Men det är som att du bär ändå Connor med dig. Vi ska titta på en bild från ditt garage. Mm. Bland alla utmärkelser och bucklor så finns någonting annat också. Ja, precis. Det, vad är det? Jag fick av mamman Jackie Connors tröja då, som landslagströja. Som jag har hängt upp på väggen med. Min tröja som jag tävlar i bredvid och brevet ligger i mitten och ja, ett litet så. Mm. För vi har också en bild på precis ögonblicket innan ni ska börja tävla. Och vad jag förstod så visste föräldrarna hur mycket det här betydde också för Connor. Mm. Absolut. Att visste och ni vet ju om risker, alla ni som är med. Så är det, absolut. Mm. Så du har sagt, vet jag, att livet blir aldrig detsamma. Nej. För dig. Nej. Hur skulle du förklara vad du menar med det? För mig blev det... Jag fick ett väldigt konsekvenstänkt sådär. Innan så var det inte så mycket rädsla i körningen, utan då var det mer 100% in bara. Nu är jag lite mer eftertänksam. Och sen, det är aldrig riktigt det här att det är det största som finns för mig, fyrningar, utan jag har hittat andra saker i livet som har blivit stort för mig också. Men jag trivs jättebra med dit jag har kommit idag och jag har återhämtat mig psykiskt, mår superbra och tävlar på en jättehög nivå fortfarande. Det är en modig process som din son har gått igenom. Och du har stått och sett hur förändringen, vad jag förstår. Och stöttat honom och det är hans val. Allt liksom. Det var länge sedan jag slutade och liksom lägga mig i vad han ville med det här, just med racingen. Vad har du gjort med dig? Ja, vi har ju en sån jättegod kontakt. Vi har liksom ett liv ihop, jag och Sune. Vi är mer kompisar, vi är ju inte pappa och son sådär liksom, utan och det känns... Ibland kan man ju lära sig väldigt mycket av sina barn. Du, det går bra nu också. Jättebra. Det här med att du är lite mer försiktig, det går att vinna ändå. Det är absolut. Eller hur? Ja, absolut. Vi har en bild från i somras. Ja. Ja, vi ska titta på den så får du berätta. Där står du faktiskt högst upp på pallen. Högst upp. Jag gjorde en full EM-säsong förra året. Mm. Och hade den tuffaste säsongen egentligen också. För början på året fick pappa ett jättetråkigt besked. Så han var inte med. Han kunde tyvärr inte vara med hela året. Så jag har gjort det här själv med personer jag känner. Och att är det någonting ni vill berätta om? För det är många som undrar vad du fick för besked. Jag fick ett cancerbesked, en form av leukemi då. Och de har väldigt bra koll på den här. Jag har fått mina behandlingar och jag är symptomfri idag då. Så att helt underbara människor, både min läkare och min kontaktsjuksköterska på Hallingslåslasarett. Men just helt då så visste du inte hur det skulle gå, nej, pappa? Nej, så under hela säsongen har jag kört med ett ovetande hur det kommer gå för min bästa vän. Så det var väldigt skönt att få att stå överst på pallen i en EM-tävling. Och få ringa hem sen och berätta. Det var mycket tårar. Ja, jag förstår det. Hur ser det ut framåt nu då? Vi kommer satsa ett år till och 2020 så är pappa med vid sidan.
Kommer köra full EM-säsong och satsa på en topp tre totalt i EM. Och sen lägger du av, eller? Nej, vi du tar ett år till, sa du? År för år tar vi. Du tar ett år i taget. Ja. Ja. Det här har ändå inte fått dig att tänka att det kunde varit jag. Hur menar du? Att, ja, som att jag menar, det är ju risker med ja, de här. Absolut, det är det hela tiden. Men det är, så är det, men det är ju med all motorsport. Men det är, jag har inställningen att det är lika farligt när jag åker till jobbet varje dag. Mm. Så att... Jag är tacksam för varje dag jag får hålla på och köra och tack vare sponsorer och vänner runt omkring att jag kan hålla på. Mm. För det är väldigt dyrt, så att jag är tacksam för varje dag. Mm. Och du, blev du så att du blev mer orolig eller har du samma tänk? Nej, jag har nog. Jag tycker väl det finns ett moment som jag inte gillar riktigt och det är ju starten då. Mm. Kommer de bara igenom första kurvan så då liksom släpper det. För jag litar till 100% på Suna. Mm. Så han kör så förståndigt idag. Liksom gör aldrig några chansningar och så. Utan det... Men det är ju som i trafiken. Man kan lita kanske på sig själv men inte på andra. Ja. Mm. Och de släpper absolut iväg väldigt många samtidigt. Hur många är det? Det brukar vara en mellan 30 och 40 förare. Ja. Som kör och man vet inte vilka risker de andra tar. Nej. Ja. Men är man först då så är det rätt bra. Ja, så det är det du tänker vara och satsa på medaljplats. Precis. Du, precis. Lycka till. Tack. Och jag kan tänka mig att de följer dig där borta i Skottland också, hur det går. Det gör de absolut. Ja. Tack båda två för att ni kom hit. Tack själv. Tack. Vi ska gå vidare och vi ska prata om vårt tema som handlar om hur det är att vara kvinna och muslim i Sverige 2020. Ni ska få möta en kvinnlig imam.